I den här uppgiften så ska jag beräkna den här vinkeln x. Och det jag gör är att jag först studerar den här triangeln och så ser jag det att eftersom att det här är mittpunkten så är den här sträckan lika lång som den sträckan och det betyder att den här vinkeln är också x. Sedan så ser jag här att det här är randvinkeln till den här mittpunktsvinkeln. Så den där vinkeln som finns där, den är alltså dubbelt så stor som 64, alltså 128 grader. Och då har jag här en triangel som jag kan beräkna eftersom vinkelsumman i en triangel är 180 grader. Så då skriver jag 128 grader plus den här vinkeln x plus den andra som också är x. Tillsammans ska vara lika med 180 grader. Så har jag två stycken x här plus 128 grader är lika med 180 grader. Sedan så subtraherar jag 128 grader från båda sidor. Och då får jag att två stycken x är lika med 52 grader. Jag dividerar med 2, dividerar med 2, så får jag att x är lika med 26 grader.